Yeah.
Good, Vernon Carl? Och även den fjärde.
Thank you.
foul på Olof. Olofs tredje foul. Första foul är sista minuten. Simon,
Thank you.
Peter.
Davis. Yeah!
kommer att ta med hans andra foul. Andra lagfoul ger vi. Binian Gipso som skjuter. Thank you.
Rico Saxicano. Thank you.
Hey!
två foul. Kommer bli två straffar. Leo Halki. 58,6. Okay,